Somebody can combo with me. Nice. I'm gonna ultimate. Nice. I saw you guys. So let's go in. Sorry. Fire upside. Han inne, han er han. Ja, to han er. Bare tve ringer S. Nei, jeg har ult som er kommet. Har du ult? Nei, jeg har ult. Hvem skal jeg synke med? Nei, jeg har gent. Ja. We're going up to the right. Reaper up top. Han är över oss. Han kommer ult. Han har inte spelat det länge. Han är inte ult, men han kommer hoppa ner på site. Akta för Reaper nu, KK. Åh, oh, han fick ner. Och så kom Reaper ovanför er. Ja. Reaper site. Oh fuck. Reaper bakom. Kiltar du Martin? Ja, jag gjorde det. Sorry. Jaha. Fan. Jag var 100 på att du hade ult i ett och de var 4 på sätt. Jag skulle bara vara inne och dasha det. Fan, alltså ultan. Ja, snart. Nej, nu är det slut. 97, nu är det slut. 99. Nu måste jag... I have to go until site. Två par. Die och Hera och... Det är ännu mer folk. Hera above. Jag går på Tane. Ja, jag vet fan om vi ska lämna point då. Ja men... Jag har ingen kontest om att göra det. Jag har något bakre sida bara. Jag har ult. Man kan inte roll då, bara gå ut och ta lite där med kött och ult. Nu har jag ult igen. Ah fuck, jag går du själv. Jag fick inte resa bara honom. Alltså, det är jättemånga. Ja, ah, ska jag ulta? Oskar, hur långt har du på ult? Akta på den där nu. Fuck, jag tar den där. Fan, ulta. Ult up sight! Mm, ja, jag reaper i ryggen alltså. Fy satan, alltså mitt sorgliga game där. Du måste skämta med mig mitt sorgliga game. Herregud. Good job. Nice.
Nej! Vad fan du har inte... Alltså folk som får alla ulten, de är ju typ odödliga, även om de har typ 30 HP. Ja, alltså... Ja men typ, var Reaper var typ 30 HP, så bara ulta han henne. Så bara, jag typ satte tre pilar i allt, bara skitsamma. Det känns som att det skulle vara mer rimligt att kunna ha att ta till exempel sådana här skador där som han hade. Ja. Alltså den är ju... Alltså jag har suttit runt på 46 i HP nu, typ tidigare som helst. Det är ingen som vill hila mig. Har vi ens en healer? Nej, vi har inte ens en healer. Oh, nu kommer jag dö. That's your problem. Så du, det var ju någon nipphandel strat. Mm-hmm. Tre tanks, tre healers. Okej. Alltså, det är så jävla mycket bullshit, jag ska kolla på den här nu. Jag tror det var Soria Reinhardt Winters. Det är så otroligt mycket bullshit. Så, vad sa du, Soria Reinhardt Winters? Anna. Det är Anna, det är jättelätt att få chansen runt det med tre tjocka taget. Ja. Alltså, och fuck, jag körde Hansson nu tre runder i rad. Alla gånger jag hade mest damage, och då...